Nej, jag tänkte jag skulle ranka mina Mali-plattor. Jag har 12 stycken och jag börjar med denna då, Birth of Legend från 1977, som är en slags samlingsskiva med de tidiga låtarna. Favoritspår på denna platta är Simmer Down. Och så på plats 11, väldigt bra platta, men alla Mali-plattor är bra, Rastaman Vibration. Favoritspår, Roots Rock Reggae. Tionde plats, Kaya. Favoritspår, Sun is Shining. Den här kom 1978. Och sen liveplattan från 75. Burnin' and Lootin' är favoritspår. Och på tal om Burnin', så Burnin' då kommer på nästa plats, nummer 8. 1973 är året och första spåret, Get Up and Stand Up, är favoritspår. Sen Catch a Fire 1972. Och Steer It Up är favoritspår. Sen en klassiker, Netted Dread 1974. Och No Woman No Cry, även om den är lite uttjatad, är bästa låten. Sen en platta som kanske inte många håller så högt, men jag tycker den är bra, kanske för att det var en av mina första Mali-plattor, Confrontation, som kom efter hans död då, som sattes ihop av Rita Mali och de andra kvinnorna där i I3. Och Give Thanks and Praises tycker jag mycket om. Femte plats. Fjärde plats. Det här är en reissue av Soul Revolution 1 och 2. Och då tror jag 2 är någon slags dubbplatta. Jag tycker mycket om African Herbsmen på den här tidiga inspelningarna. Sen kommer Survival, som är en platta som har växt för mig. Den har många bra låtar. Top Rankin är en av de absolut bästa. Andra plats, Exodus. Väldigt bra B-sida på Exodus. Och Turn Your Lights Down Low är en favorit. Året är 1977. Och min, just nu i alla fall, favoritplatta med Mali blir Uprising, som ser ut så där. Och det är svårt att komma ifrån Redemption Song. Det är väl den låten jag skulle spela med Mali om jag skulle spela för en utomjording som besökte jordklotet. Mycket bra platta. 1980. Det var det. Tack, tack.